Och Morgan Johansson höll ett tal. Och då slog han näven i bordet och sa: vi ska utplåna kristendomen i det här landet. Under påsken väljer SVT att imam Nasir Ahmed från Aisha-moskén i Stockholm får medverka tillsammans med Svenska kyrkans ärkebiskop Antje Ackelén för att förklara påskens budskap. Problemen är många, bland annat att muslimer inte firar påsk. Och vid närmare granskning visade sig att imamen har kopplingar till terrorister, närmare bestämt i sin egen styrelse i moskén. I styrelsen för Aisha-moskén sitter Ihab Halak, som har avslöjats av Expressen 2015 med en insamling av 870 000 kronor till Al-Qaida i Syrien. Ihab är alltså en terrorist, vilket är en definition vid finansiering till terrororganisation. Aisha-moskén har adress Sankt Eriksgatan i Vasastan i centrala Stockholm. Ihab Halak har samlat in 870 000 kronor genom moskén i Stockholm och han arbetar på Cordoba-skolan i Kista som blev till genom utländsk finansiering från Saudiarabien. International Cordoba School, och då är Cordoba namnet på en spansk stad där islam tog över. Hur kan vår ärkebiskop samarbeta med islamister? Många reagerar på både SVT och ärkebiskopens omdöme. Är hon vilseledd eller vad handlar detta om? Svaret finns i en podd, Gröning och Kravkovski. Där intervjuas prästen Annika Borg. Hon blev känd då hon och två andra kvinnliga präster bildade Facebookgruppen Mitt Kors. Och detta efter att en katolsk präst blev halshuggen av islamister mitt under nattvarden i Frankrike 2016. Svenska kyrkans ledning kallade deras grupp Mitt Kors för ett religionskrig mot islam. Och gruppens tanke var solidaritet med världens förföljda kristna efter denna fruktansvärda händelse i Frankrike. Annika Borg är en debattör och hon blev inkallad till ärkebiskop Antje Ackelén, där hon hade då skrivit ut A4-sidor med tweets och allt hon har skrivit på sociala medier och exempelvis på hennes blogg. Hon skulle tystas. Istället konfronterar Annika Borg Antje Ackelén med hennes samröre med islamister och Muslimska brödraskapet. Annika Borg erbjuder då ärkebiskopen att förklara vad islamisterna står för och vilka Muslimska brödraskapet egentligen är. Vi ser att Antje inte vill lyssna. Och redan 2011 anställdes den första imamen av Svenska kyrkan i ett projekt på Fryshuset i Stockholm. Och Svenska kyrkans vägnar i väldigt, väldigt stora, komplicerade, ibland polariserande samhällsfrågor. Som utrikespolitiskt Mellanöstern till exempel. Eller ja, då också i migrationsfrågor som är jättepolariserande i samhället. Vi ska komma alldeles strax in på Mellanöstern och Israel, kritiken som Svenska kyrkan är ganska flitig med. Jag tänkte bara innan dess, hur avslutades det här mötet mellan dig och ärkebiskopen när hon tog dig i örat, så att säga? Ja, alltså jag var väldigt trött efter det där samtalet. Det var ett väldigt intensivt samtal och jag kan väl säga att det var... Alltså det var nog inte ett lätt samtal varken för henne eller mig faktiskt. Mm. För det blev ju inte så att hon kunde gå till rätta med mig. För jag tar inte sånt. Nej. Och vi hade en ganska intensiv debatt under det här samtalet om varför hon skriver tillsammans med islamister på DN Debatt till exempel. Och kallar Mitt Kors för kulturkamp. Varför hon går in i en sån retorik. Och varför skriver hon islamister? Vad var svaret? Svaret är det att man ska ha dialog med alla. Och då säger man, men det är ju de ni har dialog med. Och jag sa faktiskt också att jag kan ge dig mer kunskap om islamism och Muslimska brödraskapet om du vill ha det. Om det är det som fallerar.
Men det här att bli... Jag var ganska trött efteråt. Jag tyckte inte att det var ett behagligt samtal, även om det blev mycket sagt. Jag tyckte att vi klargjorde våra positioner. Mm. Att vi står långt ifrån varann. Men vi hade ändå det här samtalet, fast det var en asymmetrisk maktrelation. Sen har ju det här, så att du sa hotfullt, men obehagligt. Jag var trött. Det var ju helt klart ett sätt att pressa mig och få mig att tystna i debatten. Mm. Det var ju syftet med detta. Mm. Svenska kyrkan styrs av Socialdemokraternas politik och inte längre med utgångspunkt från kristen teologi. Trots det finns präster som Annika Borg och andra som i sin lokala församling gör ett bra jobb. Ledningen för Svenska kyrkan och den lokala församlingen kan se helt olika på sakerna. Hoppet står därför till att ärkebiskopen faktiskt snart går i pension. Hon börjar på att bli gammal. Vi vet att Socialdemokraterna styr Svenska kyrkan. Och därför är Stanley Sjöbergs berättelse om mötet med Morgan Johansson i Humanisterna en bra förklaring till varför det ser ut som det gör i Svenska kyrkan. Snart är det kyrkoval, så därför uppmanar jag alla att rösta för en förändring. Nu avslutar vi med att se på pastor Stanley Sjöberg. Och det var ju ett möte vi hade på KTH. När den rörelsen han är ordförande för hade samlat sina gelikar på KTH. Och jag råkade vara inbjuden av en medlem. Och då talade ju Christer Sturmark, men även Morgan Johansson, som idag är minister i regeringen. Och han blev mottagen som medlem. Och Christer Sturmark lovordade honom. Och Morgan Johansson höll ett tal. Och då slog han näven i bordet och sa: vi ska utplåna kristendomen i det här landet. Sen har han kontaktat mig och sagt att nej, du citerar mig inte helt rätt. Men jag kommer ihåg att det var en av humanisterna som satt bredvid mig som tyckte att det var lite för hårt. Som lutade sig in till mig. Det var en äldre man, kanske i min ålder. Och så sa han: du Stanley, jag kanske ska berätta för dig att min fru, hon är med i en kyrkokör. Han ville liksom mildra. Tack för att du tittar på filmen. Om du gillar den här filmen så kan du också hitta liknande filmer på vår kanal. Till exempel den till höger. Glöm inte heller trycka på gilla och prenumerera på vår kanal genom att trycka på klockan till höger så den skälver.